Ja, gå. Wow. Men lediga tre tror pressas av en 7 strong wheel. Andra utvändigt 8 digilåd där bortgång med 2 pit long. Fjärde utvändigt 6 fast friend. Inte bara på fredagar på Let's Dance, men även på riktigt. Och det för de här unga tävlande idag, det som jag vill säga till er, att en dag lag nummer 2 här kommer ut på mattan. Vi säger varsågod ut på mattan till Haninge Cheer Elite. Det är ju level 1. Detta lag består av 17 stycken bra tjejer i åldern 10-12. Under året som gått har de utvecklats otroligt mycket och kommit så långt tillsammans. De jobbar hårt varje träning och är så peppade för att få visa er vad de har lärt sig under året. Tjejerna, vi säger varsågod. Mirror, mirror on the wall, who's the baddest of them all?
Super! Och mina damer och herrar, vi ser att ni har spotterna på golvet igen. Och de kom-